Studio Allsvenskan Europa är tillbaks och den här gången kommer vi till er ifrån London, nämligen från Emirates Stadium och Arsenals hemmaborg. Så är det, norra London, vi är utanför Emirates, fansen sjunger här och Studio Allsvenskan Europa är ju sponsrad av Big Nine, alltså ATG-spel på lördagar som är från de största matcherna, från de största ligorna och givetvis är ju Arsenal en sån klubb, eller hur Hugo? Precis, som du är inne på, det är en av världens absolut största klubbar, vilket vi väl märker här. Och vi är här för att ta reda på atmosfären, prata med supportrarna, äta maten, leva som Arsenal-supportrar helt enkelt. Och lyssna på sångerna om inte annat. Ja, så det är bara lyssna. Ta och följ med oss på den här resan i London. Ännu en dag i det soliga London. Ja visst. Fantastiskt. Jag får inte sist. Ska vi ta nu? Ja, kör. Vi har ju konceptet Beerus fucking London. Ja. Ja, det finns många kapitel i just den boken. 1993 för er som inte var med. Satt vi på 8 glas i Kungsgårdsplatsen. Klassiskt tak. Lite London-influerat heltäckningsmatter, pisslukt, fyllon. Några bartender som också var fylld och serverade rörligt för att man hade pengar snäng. Jag sa, fan vi åker till London, The Mission spelar på söndag, vi åker dit, men vi åker imorgon torsdag, men vi har inte råd, vi kan inte flyga, men vi åker båt, det är roligt. Vilken färja från någon jävla Skandiahamnen tror jag heter, åker till Hisingen där, Häckenland. Kommer dit, vi 6-7 båten, ska gå vid 8, vi 4 som vanligt. Sitter där med vår systemkasse och så säger de, nu får ni gå på båten, vi går på båten, det känns bra allting, mycket folk, trevligt, vi har våra missiontröjor, vi har målat oss med kajal, vi har tajta tjejer, så vi har kängiga skinnjacka, vi känner att vi är med liksom, det går bra. Så jag börjar ropa att de har problem med motorn innan båten har gått iväg och tänkte, man, det är inte alls bra att de har problem med motorn, men vi väntar lite, ja, vi kommer skjuta dem upp till timme efter timme efter timme. Så till slut så blir vi drinkar och blir mer fulla och fulla. Men så sista de säger innan midnatt är att ja, men båten kommer gå i natt så att liksom folk blir på väg och lägger sig. När ni vaknar så är vi på väg så vi går och läcker, däckar och sånt där. Vaknar på morgonen och hör lite surr och säger ja, vi är på väg, går upp och köper en Bloody Mary. Det första vi gör innan vi går ut och kollar, ställer oss på däck med vår Bloody Mary och kollar. Men då säger Ola, Marcus, är det din lägenhet där borta på Svanebergsgatan? I helvete har vi åkt runt ett varv, vi har inte åkt någonstans. Boven, det var ingen jävla motor som funkar liksom, vi har inte kommit någonstans. Vi fick åka med stenarna till Fredrikshamn och därifrån åka vidare med buss till en annan del av Danmark för att därifrån sen ta en båt, möjligen över till London. Då hade vi missat mission och allting annat så tänkte vi, det är skit i vis. Vi åkte till Fredrikshamn, så åkte vi tillbaks samma dag sen dagen efter det till Göteborg, gick på magasinet, klart på Peace Love and Fitbulls. Så det gick ihop ändå till slut, men det var väl en jävla resa som aldrig blev av. Ja, men Arsenal är ju en av de absolut största klubbarna i världen, precis som Chelsea är såklart. Men de är ju mycket mer framgångsrika, vunnit mycket mer, har mycket större fanbas här i London och har ju en ny arena som heter Emirates Stadium. Men innan vi ska prata mer om den ska vi prata lite om Highbury, för det är där de har haft de absolut största framgångarna. Och som svensk man kanske också kan relatera lite mer till Arsenal med tanke på Fredrik Ljungberg och hans otroliga säsonger där. Mm. Eller hur Hugo? Verkligen. Inte bara Fredrik Ljungberg. Nej. Jag har Rami Shaban också. Ja, Rami Shaban. Ja. Thank you. Ja, det där är ju otroligt mäktigt faktiskt. Om Fabian kan vara lite snabbare med allting så kan jag berätta här. Nu står vi här utanför East Stand. Vilket är då den östra delen här. Gamla Highbury. Här inne var fotbollsmattan, här var de en jävla massa matcher. Det är nu lägenheter. Så här tar man hand om sitt arv. Fan, lär er svenska klubbar. Lika stort som en 11-mannaplan här inne. Och ja. Ser lukt. Där har läktaren varit på riktigt. Fan vad grymt alltså. Ja, det är gåshud. Kattjävel, alltså han sprang på och jag fick springa. Jag råkade ju sparka till han. Fan, det är ju 7 år så olika för Hugo nu. Sjuk jävla London katt. Han har inte spottat någonting över axeln heller. When you go out there, just hit the green button to get out the other end. Okej, okay, sure. Yeah. Okay, thank you. I'm going can we come over and... Yeah? I remember coming here as a boy and sitting in the North Bank and watching us play. So to be able to come and bring my children and play football here, it's really special. Yeah. But I've been privileged
to watch some of the best football I think you can see with the Invincibles and the 97-98 team, 2001-2002, you know, we've seen some brilliant teams under Wenger. It went wrong at the end, but, you know, he was a great man. What happened in the last 4 years, do you think? You know, I think it was difficult. I could understand the frustration with Wenger, and I think he, even himself, has said he should have gone earlier. Oh man, Freddie Ljungberg was one of my favourite players. I loved him. I loved, you know, singing all the songs he had about his red hair. He's everywhere, you know. It's been so long. Do you sing it? Yeah. Sing it with me. How's it going? I don't know the song, unfortunately. He knows the song. Because you've got red hair, we love you, Freddie. Because you're everywhere, we love you, Freddie. Because you're Arsenal through and through. Yeah, I'm really like excited about this new era, because I think Arteta's given us a style. You know, we look like a team that can improve. Anyway, I better go. Yeah, yeah. What's your name? Johnny. Johnny. Yeah. Thanks a lot, Johnny. No worries. Yeah. Nice to meet you. Nice to meet you. Good luck. London på våren är också någonting speciellt. Bara filma ner på den här gatan här. Träden, husen. Helt otroligt, helt otroligt. Jag kan väl säga det, att man uppskattar ju de här delarna otroligt. Det är lite lugnare än liksom inne i stan i London. Man kommer liksom utanför lite. Så det är också ett jävligt bra tips. Och ja, nej, men jag har aldrig sett Birro så här glad. Nej, inte så vi kom hit. Nej. Det är lite Rom. Det är som en helt annan stad. Ja. Det är lugnare, det är finare, lägre hus, mysiga affärer, små butiker, kaféer, restauranger. Ja. Fan, till och med pubbarna ser lugnare ut här än vad det gör in i stan. Ja. Men det är så hört idén. Ja, men det är en helt annan del av London. Det är fint. Ja. Människorna ler också här. Ja. Titta den här gulliga hunden till exempel. Det är en glad hund. En glad hund. Wenger kom väl, vad är det, 93 från då Arsenal hade slutat på 8:e plats året innan. Direkt året efter är de på då är de topp 3 igen, och sen så radar de ju upp topp 3 placeringar och ja, eller topp 4 placeringar alltså, då som innebär Champions League spel i ja, egentligen hela hans era, som är väl drygt 20 år va, i klubben. Så att det är omöjligt att prata om Arsenal utan att faktiskt prisa alltså Wenger som ja, den största tränaren i modern tid i alla fall. 23-24 var det ju. Arsenal lyckades ju. Jag vet inte om det ens har återupprepat sen dess, det har det nog inte. Men Arsenal går ju då helt rent. Jag tror de landar på 26 vinster, 12 oavgjorda, 0 förluster. Alltså det är laget, så vi kan köra en liten grafikruta på det nu. För att det laget är ju helt sanslöst. Med Vira, med vad är det, Sol Campbell, med Fredrik Ljungberg, med Thierry Henry. Dennis Bergkamp, alltså ja. Det är ju Pires är det också. För då hade Arsenal kanske en av de världens absolut bästa lag under den tidsperioden. Medan nu, ja visst, de har ju pengar, de har välbetalda spelare. Det var väldigt, väldigt infekterat på slutet där fansen var otroligt arga. Det finns ju någonting som många fotbollsfans generellt och speciellt Arsenal-fans uppskattar som heter AFTV, Arsenal Fan TV på YouTube, satt och kollade här i morse. Senast bara för 4 år sedan hur liksom fansen var helt rasande. Men nu med Mikel Arteta då, som har fått lite styr på klubben igen, så har man ju lite liksom förhoppningar om att man är på rätt väg. Får vi se hur länge han blir kvar i Arsenal så. Det är ju, men det är ju ett helt annat Arsenal idag än vad det var för 4 år sedan. We love you, Freddy, 'cause you're everywhere. We love you, Freddy, you're awesome, through and through. We love you, Freddy, 'cause you got red hair. We love you, Freddy, 'cause you're everywhere. We love you, Freddy, you're awesome, through and through. Football is there. Modern football is. Is it good or is it bad or? I think it's. I think money is. You know, it's very difficult to compete. You know, without big investment, you can't invest for the future. And then there's this danger of, is there going to be a Super League in the future? Yeah. Which I hope. You know, that was all brewing a few months ago. That's gone, thankfully. But there's always the danger that'll come again. You're lucky having football's gone after that. You know, you're lucky having what you've got in Sweden, because
half of our ranks is against club owners. Jag kan säga det att vi har otroligt många bra restaurangtips här i norra London. Trullo måste man boka bord på. Det gäller att vara ute i god tid och boka bord, vilket det inte var den här gången tyvärr. Men vi får se om vi hamnar där åtta eller inte. Annars Prawn on the Lawn, som vi står utanför nu. Det är tipsade om i kön. Otroligt trevlig London-kille här. Men vi ska också kolla runt hörnet. Men kolla på de skräckenjagande jävla fiskar. Det här går jag inte in på alltså. Du gillar ju att se matbilder på... Kan vi säga det då? Att, Hugo är ju tristen och har liksom inte den här kulinariska upplevelsen riktigt. Som man, men han, det kommer nämligen lite äldre. Vi går runt hörnet istället. Ska visa ytterligare ett bra ställe. 16 weeks of hell. I juli är det dags. Såna här ställen. Såna här ställen får inte byrå, nej. What else to drink? Hey! Yeah, we just said it. Cheers. And there you are. Mayo. Thank you. Cheers, cheers. Thank you, man. Du säger det att hela liksom, området här kring Highbury Emirates var andas Arsenal. Man står här, man ser att det är Arsenal-tröjor överallt. Det är typ en timme och 20 minuter kvar till match. Man ska äta. Det är klart att man äter en hamburgare. Och den är bra också. Ja, bra. Titta på det här. Det är två bra smashande patties. Och det är klart att man ska få lite beans till. Det är väl typiskt brittiskt någonstans. Den här, double cheese. Den ska vi smaka nu. Så får vi se i... Studio Allsvenskans kulinariska resa genom Europa, matresa genom Europa i fotbollens, namn. Hur många, Don Tomaso den här cheeseburgaren får nu? Jag lämnar över den här bara för den här dagen, så får de vara Don Tomaso. Åh, herregud vad gott. Det här är en bra burgare. Det här är en bra burgare. Alltså kolla här, kolla osten. Perfekt. Helt perfekt. Men också kolla, notera grilldetaljerna här. Att det är grillat bröd. Det ser snyggt ut. Man äter ju också med ögonen. Och sen är det dill pickles. Det är få som har det på sina burgare. Men det är extremt viktigt med dill pickles. Det är otroligt gott. Vi tar en tugga till. Ja, det här var gott. Hur säger det? Det är många britter som dricker sin lunch. Börja äta. Pommes. Gurkan. Och vill man ladda upp inför match, så gå hit och ta en dubbel cheeseburgare. Jag skulle säga att men den får en stark 4 för mig. Ja, helt rätt. 4 av 5, de tar dem här. Vad händer nu då? Golan! Ha? Vi ska på Arsenal. Vi ska bort på den i matchen där. Arenan, det älskar med att man börjar höra fansen, hur de verkligen sjunger upp. Här var de där spelare, supportrarnas namn och allt från små barn till fäder och andra som har gått bort, så sätter de en liten skylt med namn och allt där. Det är fint. Täcker ju hela långsidan med namn och hälsningar liksom, med klubbemblemet på. Because you're everywhere, we love you, Freddy. Arsenal through and through. Watch the Tottenham, we ain't Tottenham. We ain't Tottenham, we ain't Tottenham. We ain't Tottenham, we ain't Tottenham. We ain't Tottenham, we ain't Tottenham. Hey, Liz. You want to kiss it? No. Is it Liz? It's just great to be here, as it's been all the time. But it's a different story now, because we're winning things next year. Ljungberg, legend. Fucking love Ljungberg. I don't know if I can swear on it. Wow. Yeah, I don't think he's Arsenal. You can tell, though. No, I Freddie Ljungberg. Absolutely love him. Best looking Swedish person in the world. Genuinely agree. Apart from you guys. Definitely. Gör det någon rin nu? Den största i modern tid. Gör det någon rin nu? Nej, jag tänker inte slita ut byxorna. Tänker att jag. Men med, om vi pratar om nya arenan, så tycker jag man också har fått till det här vid stämningen här. Det är, det är stor skillnad mot vid Stamford Bridge. Kolla också här med Emirates. Hur liksom de har radat upp spelarna jävligt snyggt.
Celebration corner. Thierry Henry. 2 plus franska. Thierry Henry. Nej. Eau minéral. En flaska mineralvatten på franska. Ja. Ja. Ja, vilken resa ändå. Ja, men det är, London känns ändå lite mer Hugo än vad det kanske känns Birro och Henka. Ja, det är riktigt. Är det inte så? Jo, det får man säga. Ja. Barkultur, brittiska kulturen. Det passar mig ett nötskott. Storstad. Ja. Modernt. Ja. Ja. Det var länge som man kände att du tog, liksom, för du har alltid gått så här, när vi går på gatan så går du alltid lite före. Mm. Men den här gången kändes det rätt. Ska vi dra vidare? Boom och Birro däremot. Han går ju till italienarna här. Och ska köpa en pizza. Det är enda, det är också enda gången, kolla här, där det är bilder på pizzan. Fast gott. Fast gott, ja. Var riktigt. Materna badar ju. I lilla vatten. Alltså, vad är det här? Kolla, kolla hur det rör sig. Vad är det här? Du rinner. Det är som att... Var det bilder på min... Nej. Var det bilder på den? Det är den här capricciosan ser fin ut alltså. Ja. Den tog snygg Fabian igår alltså. Ja, var den fin? Där. Han nickar där bakom kameran. Ja, för en sån får det bli. Sen ska ni gå vidare med andra ord. Ja, nej, men... Och frågan är ju då framförallt, kommer kameran vara med? Kameran kommer vara med. Självklart, en liten... bästa tipsen. Ja. Det är nu den här Directors Cut 45 minuter extra läggs på. De riktigt roliga 45 minuter extra. Ja. Själv tar man med sin pizza i sin kartong och går hem och lägger sig och kollar på under vulkanen. Vill du lämna tittarna med för sista kommentar om London då? Att utmana fördomarna, ta er hit, att London är betydligt större än vad man tror. Att det finns olika delar av London och att det finns... det finns nog någonting att upptäcka för alla som är intresserade och nyfikna på livet överhuvudtaget. Sen måste vi ändå avsluta med hotellet. Kan vi få en rant på 30 sekunder? Det är bara det sämsta jag varit med om i hela mitt liv. Det är liksom, till att börja med det gula lakan, men det var ju inte piss utan det var ju själva manglingen vi upptäckte. Sen blev det värre och värre, det var ju, vad hette han, Raul? Fabio. Ja, Raul och Fabio. Jagade kapp mig i trappan fast vi inte hade gjort någonting, du vet. Och det ingen kö, ändå tog det 2 timmar att komma in. Man fick sitt nyckel, man kom in. Och han, what's your name, sir? Förlåt? What's your name, sir? Well, it's Marcus. Your surname? It's Birro. Because your surname, the other guys have other surnames. Yes, because they are different people. So, yes, but what's your name? Marcus Birro. Okay, thank you. Thank you. Går upp, laddar på nummer 103. Går ju inte. Kommer ner och då står den, var nu är. Fabio. Och då visade det sig att de har spärrat kortet. Så det var inga konstigheter, utan då var jag tvungen att byta. För då hade de spärrat kortet och så fick jag ett nytt kort. Då kom jag in sen. Och sen så har jag inte haft några nya plastmuggar sen dess. What's your name, sir? What's your fucking name, sir? Vi tror att det är karma. Det är nog lite karma. Ja, man hatar London och London hatar tillbaka. Ja. Arrivederci. Arrivederci. Ciao, ciao. Jag tycker att din rant mot hotellet var ganska svag också. Ja, du har varit mycket argare. Mycket hårdare. Ja. Facebook-meddelande som vi kan visa här. Ja. Så är mycket argare. Jag ska säga, efter första natten så fick jag meddelande att det var trångt och jävligt. Alltså, och jag åker hem imorgon. Ska vi ta och det är liksom det bland det är säkert värsta man har med om. Men du mitt hotell var ganska bra. Jag tror att det är karma. Du sa ju att du var redo att åka hem efter en natt. Även andra kvällen. Kom. Jag åker hem imorgon. Ja. Vilket är helt ologiskt. Men lakan är sunkiga. Jag åker hem imorgon. Det hänger inte ihop riktigt alls faktiskt. Du är inte alltid så logisk. Nej. Men nu ska ni gå vidare. Ja, nu ska vi gå vidare. Ja, jag ska hem. Ja. Hoppas det smakar. Ja. Var går man här? Dit och så vänster tror jag. Ja. Boom och Birro. Som vi kallar dem. Vi måste tidigt imorgon hem sen. Jävlar, nu plingar det till här. Birro. Magisk pizza. I versaler också. Och tummen upp. Som Boomer Birro. Jag råkar komma åt den lilla tummen där. Det hade varit för mycket för Boomer Birro kan jag säga.
Det är typ som att det är för mycket för mig. Måste man alltså registrera sig? Helt enkelt, så kolla här nu. Oj, oj, oj. Ja, här snackar vi. Och lite chimichurri. Ja. Kan det bli bättre? Ja, vi vet inte. Ja, vi lämnar Box Park. Ja. En personlig favorit. Ja, maten och stället, men klientelet. Svagt. Testosteronigt. Det var det, ja. Det får man säga. Brittiskt. Ja, ja, minst sagt. Men nu lämnar vi Box Park, klientelet. Och vad ska vi göra näst, tänker jag? Nej, men det blir ju... vi ses i höst, väl? Ja, eller? Vi sätter väl punkt för det här avsnittet. Ja, så hoppas jag att Biro mår bra. Ja, det hoppas jag också. Men pizzan har gjort han gott. Ja. Ja, men det säger vi ciao.